Han gör en liten uppvisning här och kommer sedan att landa. Och då kan ni kika på kärran hos oss där borta. Alldeles innanför att se på en vita sätt. Berätta om fyran så speciellt. Alltså när man ser den här gruppen så ser det ut som ett ganska vanligt sånt småflygplan. Jo, den påminner mycket om Tyson som är ganska vanliga. Men just den här modellen är bara tillverkad i 14 exemplar. Och detta är den enda flygande i världen. Och det finns så många olika riktningar inom fallskärmshoppning. Man kan träda in. Svenska.
knepigt att taxa Sipparen och Spanien. Och taxar, vi har ju ingenting med hundar att göra. Nej, det är Tasken. Ser man att man taxade. Det kommer från engelskan, tax. Nu vet jag också varför man håller på och kör på konst. Jag hade en förvånad att flyga med Jordanien och så. Man får det här samma sätt i extra 300 när vi lämnar till det väldigt lågt i förhållande. Det var så skönt då. Ja.